Ja, alltså vi har ett par bildexempel här som vi har tagit med oss, och i korthet kan man säga att i den här neurocovid-studien då så tittar vi på magnetkamerabilder hos patienter som då överlevt IVA-vård. Och i det här första exemplet då så ser vi en patient då som IVA-vårdas och som är kritiskt sjuk, och det här är ett exempel på hur just illa det skulle vara. Guida oss igenom den här bilden. Så på den övre raden här då så ser vi ett exempel på en patient då som är kritiskt sjuk. Den här patienten är inte sjuk bara i lungorna utan har multiorgansvikt. Man kan se då i den första bilden uppe till vänster, det som är vitt i den bilden talar då för att man har inflammation i hjärnan. Allt det vita som ligger nära hjärnbarken längst ut i hjärnan. På bilden intill så är det mycket svarta pluppar, och det är då kärlskador. Vi vet inte säkert om det här är små mikroskopiska hjärnblödningar eller mikroskopiska blodproppar eller en kombination av de två. På raden under där då så ser man att man inte har de här fynden hos en kontrollperson. Och det här är då när man är i den mest akuta fasen, så extremt som det kan bli i samband med IVA-vård. Och vi vet ju inte säkert förstås om det här är en direkt covid-effekt eller om det är så att det relaterar till att man är multiorgansjuk eller att man då får olika typer av behandlingar, ligger väldigt länge i respirator och så vidare. Man kan få lite liknande fynd om man har en svår kritisk sjukdom, vårdas på IVA under lång tid. Finns det tidigare rapporter om också, men inte kanske så här uttalat. Så själva IVA-vården i sig kan resultera i det här? Det kan absolut ha att göra med, liksom med multiorgansvikt, att man är så pass kritisk sjuk att man måste ha IVA-vård. Så hur förhöjer det risken här då, Mia, att de här kärlen faktiskt brister och kanske blir en hjärnblödning, stroke? Det finns olika studier, inte bara våran, som visar att risken för stroke och blödning ökar. Jag är med på WHO:s så här global grupp, och det finns hundratals studier från världen som visar samma sak. Och en studie från England var intressant därför att de jämförde också risken mellan covid-patienter och de som hade vanlig influensa. Och det verkade vara att covid-patienterna hade dubbelt så stort risk. Så det finns en riskökning. Den absoluta risken för individen behöver inte vara så stor, men absolut det finns en riskökning. Och det man ska tänka på är att det är viktigt att ta hand om blodkärlrelaterade riskfaktorer. Inte bara på sjukhuset, men följa upp dem och även när man är hemma.